sorry boys, men jag trodde jag hörde någon mycket närmare. Du hörde rätt, jag hör han också. Han har Victor. Han är knockad. Bravo. Försöker du köra car battle mot min UMP? Det är inte så smart. Det är inte smart att gå emot UMP. Bam bam! In the face. Han ligger där i A-et. Oh oh oh! Bakom mig. En till. En till. Fuck. Vad fan är det? Hur fan? Det är tre där inne, tre stycken. Ja, en till. Jag har bara 11 skott kvar. Okej. Okay. Ja, han hör dig. Han är där inne. Tack. Ja. Ta det du kan. Så är det. Oh my god. Han reser nu, han reser nu. Hylla, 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 hylla. Gå ner, säg.